ikväll så är det dags för sommarkrysset här i Stockholm på Gröna Lund. Och Gry Forssell är som vanligt programledare. Men nytt för i år är att Gry Forssell har med sig en sidekick. Björn Ranelid kommer vara med hela sommaren på Grönan-scenen. Och hon gästas också såklart av flera artister. Ikväll kommer bland annat Dotter och Det vet du att spela. Gry Forssell alltså tillsammans med Björn Ranelid.